Jag satt igår och funderade hur... Tänk att det finns så här många finlandssvenskar som jobbar med integration. Och alla man pratar med verkar syssla med någonting liksom helt fantastiskt och viktigt och innovativt. Och det är liksom... Det är så här... hoppingivande. Och i gårdagens förstås, Kristinas föreläsning var väldigt inspirerande om kvinnokollektivet i Malmö, i Rosengård, och förstås börja vi genast från Borgå Folkakademi att fundera hur skulle vi kunna, och ja, det blir ju ett hus tomt där, och kanske vi har ju redan alla de här fröna och en massa elever med invandrarbakgrund som dessutom har jättemycket resurser och kan en massa saker men kanske inte ännu riktigt har liksom kommit i skott och vad allt man kunde göra med utgående från att kanske en kväll så bakar alla någonting och sen blir det fest. Så jag tror det var en väldigt sån här konkret och fin och dessutom demokratisk idé som garanterar att vi kommer att liksom fundera mera på helt konkret.